I premiären av Roomservice. Kör korken! Bra! Ja, men skål. Kling, klang. Det är ju grymt. Så stort projekt har vi aldrig gjort. Korta med en sådär långa där. Efter en katastrofstart. Det är bland det fulaste jag gjort. Tack. Blir resultatet spektakulärt. Det är inte klokt! Du, vad häftigt. Det är typ det snyggaste jag sett. Det här är helt sinnessjukt. Jag är väldigt svettig. Premiär för Roomservice. Onsdag klockan 9 i kanal 5.